Ja, Sjunne Ferger för mig, han är ju faktiskt ganska känd för att gå ner i källaren och så stänger han in sig under rätt långa perioder. Så kommer han ut ibland och spelar lite musik. Så går han ner igen i källaren och spelar. Det är inte så väldigt mycket publikkontakt. Ibland kan det bli. Varför gör man så där? Ja, varför man gör så, det är att man hela tiden söker. Och man söker nya musikaliska vägar och uttryck. Och även man söker i sig själv. Och så som det har varit förut så har jag ju onekligen varit mycket ute och spelat. Mm. Så det stämmer inte helt riktigt. Men jag var ju med och bildade gruppen Blues Quality. Och sen efter Blues Quality så var jag ute och spelade väldigt mycket med olika, ja, om man ska sätta etikett på musikanter, jazzmusiker då. Mm. Och fick rutin på det. Och den musiken så att säga. Men sen var det att jag tyckte att musikaliska formen stagnerade. Jag kände att jag hade en musik inom mig som ville komma fram. Och sen var det så att, att jag ville på något sätt konkretisera det jag hade intentioner för. Och i första hand då låsa in mig i källaren som sagt. Mm. Och kolla upp vad vill jag göra. Utan att fråga publiken? Ja, skulle jag bara fråga publiken först, då skulle jag ha spelat på ett helt annorlunda sätt idag. Då kanske man inte hade hållit på med det man gör överhuvudtaget. Då hade man fått spade för länge sedan. Thank you.
Kan man någonsin kompromissa med sig själv när det gäller musiken och de musiker som man väljer att jobba med? När det blir många viljor som kanske inte tycker alldeles lika. Det är väl det. Jag tror så här att, att man får verkligen... Om man vill göra någonting som är personligt, va, då måste man vara kompromisslös, tror jag. Alltså. För att det ska bli personligt. Va. Men om 5 musiker jobbar tillsammans och alla är lika kompromisslösa, det leder till en konflikt så småningom. Ja, men... Kan det göra det? Det kan det göra. Det... Hur ska man då gå in i den här alldeles kompromisslösa musikskapandet när det gäller just musiker som man spelar tillsammans med? Hur ska man veta att vi kommer att fungera? Ja, det kan man ju aldrig veta på förhand. Då. Det är bara en känsla som man känner att det här känns riktigt. Va? Mm. Och sen får tiden avgöra hur saker och ting utvecklas. Vidga begreppet lite grann till andra saker också. Det stämmer, för jag är väldigt inne på att få mer så här multimedia föreställning i det jag gör, va. Även om musiken talar sitt tydliga språk, va. Så som vi spelar nu, så är jag inne på att jobba mycket med rörelser och dans och även bilder, va. Och i framtiden kommer det också bli text och sådana saker. Thank you.
musiken vi spelar kallar vi för polymood music. Och poly, det står för att man spelar flera rytmer samtidigt. Och mood, det står för stämningar. Och stämningar som jag har hämtat väldigt mycket från naturen där jag bor. Och music, musik alltså.